Shalom vänner, profetisk uppdatering 15 maj 2024. Jag läser något från en artikel i Israel Today. Mitt folk vaknar heter den och det är Anat Schneider som har skrivit den här. Den senaste tiden har jag hört namnet Amikam mycket i mitt huvud. Namnet består av två ord på hebreiska. Ami, my people, alltså mitt folk. Kam, vaknar eller står upp. Under de senaste decennierna gavs detta namn sällan, men dess betydelse är så relevant. Uppvaknande. Att vakna upp idag är att öppna sina ögon för att förstå verkligheten på nytt. Denna verklighet kan redan ha funnits, men det var bekvämt för oss att blunda för den, eftersom den inte stämde överens med illusionen om det goda, stabila och bekväma liv vi trodde att vi hade. Det betyder att vakna till att förstå att de inte bara vill ta landet, utan de vill också förstöra oss alla. Uppvaknande för att inse att judehat inte har försvunnit från världen. Tvärtom, det har blivit som en innegrej över hela världen. Uppvaknande för att förstå att precis som det var tyst apati historiskt inför många fasor, så finns det idag samma tystnad och samma ignorering. Slut citat. Ni ser ett citat här av Albert Einstein. Världen kommer inte förstöras av dem som gjorde det onda, utan av dem som ser på utan att göra något. Och det är något att tänka på för oss idag. Så läser jag också en del ur en artikel från All Israel News. En dag kommer kopplingen mellan Vita huset och radikala islamistiska organisationer att offentliggöras. Den tidigare israeliska NSC-chefen Eilan. Generalmajor Geora Eiland säger att USAs inblandning i Gazakriget är problematisk. Tidigare chef för Israels nationella säkerhetsråd, generalmajor Eiland, intervjuades i onsdags på Israels radio 103 FM, där han starkt kritiserade Biden-administrationen för dess politiska ståndpunkter angående Gazakriget. Intervjun inkluderade flera dramatiska uttalanden från den tidigare säkerhetschefen, inklusive hans uttalanden: USA är mycket mer med Hamas, alltså på Hamas sida, än med oss. Enligt Eiland ses USA och Israel bara öga mot öga i en fråga i Gazakriget, gisslan. USA är med oss bara i en fråga och det är gisslan, sa han. I allt annat är det med Hamas. Han noterade att USAs president Joe Biden och Hamas terroristorganisation har samma intressen av att förhindra en IDF-operation i Rafah, öka mängden bistånd som strömmar in i Gaza och få ett slut på kriget. USA är på Hamas sida. Och Achia Sinwar förstår dessa saker väl, så han är inte heller pressad, sa Eiland angående bristen på framsteg i förhandlingarna. Det bästa svaret enligt hans uppfattning är att inte ge ett svar. Eiland indikerade dock att problemet är djupare än en oenighet om krigets mål. Det viktigaste för USA är att avsluta kriget, hävdade Eiland. De antog att kriget skulle vara över inom några månader. Han sa att administrationen inte gör något för att stoppa upploppen i USA och enligt min åsikt uppmuntrar den dem. En dag kommer kopplingen mellan Vita huset och radikala islamistiska organisationer att offentliggöras, hävdade Eiland. Flera rapporter från olika nyhetsorganisationer har noterat ett samband mellan radikala vänster och islamiska grupper som leder de anti-israeliska protesterna över amerikanska universitetscampus och stora givare till Bidens omvalskampanj.
Eiland antyder dock inte att Biden-administrationen är helt emot Israel. Denna administration gör en skarp skillnad jämfört med Israels problem med Iran och i dessa avseenden är det med oss, sa han. Slut citat. Ja, det är mycket som sker bakom allt vi ser. Det är mycket politik, det är mycket manipulation, det är mycket om pengar och makt, spel och allt vad det är. I Bibeln kan vi läsa om allt som kommer att hända. Vi läser om både dåtid, nutid och framtid i Bibeln. Och framtiden är som pusselbitar som ibland är svåra att få ihop och att förstå. Andra bitar är tydliga och kan knappast misstolkas. Vi läser om en fred som blir kortvarig. Vi kallar den ofta falsk fred utifrån det, för vi vet att den inte är hållbar och kommer inte att vara länge. Det säger bibelordet, säger Gud i sitt ord. Och efter den kommer historiens svåraste tid. Det verkar som att freden blir 3,5 år. Första halvan av den sista årsveckan som är 7 år. Det är en tolkning. Och sen kommer den sista nöden eller vedermödan i 3,5 år. Den andra halvan, alltså det här 7-åriga, också förbundet och fredsförbundet som vi förstår på olika bibelställen att det handlar om. Vi läser från Joel kapitel 3 från vers 9. Ropa ut detta bland hedna folken, kalla till helig strid. Väcka upp hjältarna, låt alla krigsmän komma och rycka fram. Smid era plogbillar till svärd och era vingårdsknivar till spjut. Låt den svage säga, jag är stark. Skynda er att komma, alla ni hedna folk här omkring, och församla er. Sänd, Herre, dina hjältar dit ner. Låt hedna folken resa sig och dra ut till Josafats dal. Ty där ska jag sitta till doms över alla hedna folk här omkring. Här alltså byts freden ut mot anfall och krig. Och vers 13. Låt lien gå, till skörden är mogen. Kom och trampa, ty pressen är full. Presskaren flödar över, ty deras ondska är stor. Det är skaror på skaror i domens dal, ty Herrens dag är nära i domens dal. Solen och månen förmörkas och stjärnorna mister sitt sken. Herren ryter från Sion, från Jerusalem låter han sin röst höras, så att himlen och jorden bävar. Men Herren är en tillflykt för sitt folk, ett skydd för Israels barn. Det är starka löften, och det här förstår vi att det här är verkligen bokstavligt. Det här är vad som kommer att ske. Det här är inte något som vi kan förandliga eller förändra. Det här kommer bokstavligt att ske nere i Israel. Och idag kan vi förstå hur världsopinionen på det här sättet snabbt vänds emot Israel. Jag har fått en del meddelande med frågor från kristna om hur de ska svara emot och vad de ska säga mot de lögner som sprids om Israel och UDF. Och det är så sjuka lögner så jag vill inte ens ta dem i min mun. Vissa lögner faller på sin egen orimlighet och vissa faller direkt på fakta och överbevisning. Men ändå väljer många människor att tro på lögnen. Den goda människan, goda inom citationstecken då, tvingas nu att visa sitt hjärtas tillstånd. Det säger att vi alla är syndare, det har Gud sagt, det säger Bibeln, som behöver omvända oss och ta emot Guds förlåtelse och frälsning och bli renade i Jesu blod. Ingen skulle väl ha gjort som tyskarna på 30-talet och låtit sig hjärntvättas av lögner och masspåverkan, propaganda som gjorde dem till nazister. Hur kunde så många tyskar låta det hända? Ja, idag behöver vi inte ställa de frågorna.
Vi ser med förtvivlad insikt att det sker igen, och det sker globalt. Men vi har ett val att göra. Alla. Var och en måste göra sitt eget val, precis som när det gäller att säga ja eller nej till Jesu frälsning, hans gåva, om frälsning och syndaförlåtelse och evigt liv. Ta emot eller inte, och det är det som vi vädjar och uppmanar människor: ta emot Jesus Kristus, Guds son, Messias. Vi kan också välja att stå på Israels sida emot denna ondskefulla nazism och terrorism och judehat. Vi kan visa att vi inte tror på lögnerna om Israel och judarna, utan att vi står med dem. Så läser vi om den 6:e vredeskålen i Uppenbarelseboken 16 från vers 12. Den 6:e ängeln tömde sin skål över den stora floden Eufrat, och dess vatten torkade ut så att vägen bereddes för kungarna från östern. Och jag såg att det ur drakens skap och ur vilddjurets skap och ur den falske profetens mun kom ut 3 orena andar som liknade paddor. Det här går ju tillbaka till Egyptens plågor. Det är ondskefulla andar som gör tecken, och det beger sig ut till kungarna i hela världen för att samla dem till striden på Guds, den allsmäktiges, stora dag. Här är alltså samma som vi läste om innan här. Joels bok. Se, jag kommer som en tjuv. Salig är den som vakar och bevarar sina kläder, så att han inte går naken om han ser hans skam. Och det samlade dem på den plats som på hebreiska heter Harmageddon. Och att vara naken här, det är ju andligt talat, det är en uppenbarelse som Johannes fick. Att vara naken är att sakna Jesu rättfärdighet och hans frälsning och förlåtelse. Och här läser vi om det sista ropet från himlen, att vaka, för Jesus kommer som en tjuv. Han kommer överraskande, och vi läser också att han kommer snabbt. Och både den falske profeten och Antikrist har trätt fram här när det här sker. Och arméerna får tillåtelse av Gud att samlas emot Israel och att samlas dit, till domens dal. Eller Harmageddon, Josafats dal heter också, betyder domens dal, och Harmageddon, slutstriden. Därför att Gud är där för att försvara sitt folk och sitt land. Och Harmageddon, om man går till roten av namnet och översätter från hebreiska, kan man få fram en hel del betydelser, eftersom det är sammansatt av ett par ord. Berg, trädfällning och att hugga ned, armé eller trupp, samling, folkmassa, att förstöra eller förstörelse. Och jag satte samman det till en mening en gång för ganska många år sedan. Berget där arméerna som orsakar förstörelse samlas och huggs ned som vid en trädfällning. Så kan man faktiskt sammanfatta då utifrån grundtextens ord och rötterna till orden om betydelsen av Harmageddon. Och det är ju det som kommer att ske där. Och det motsvarande grekiska ordet för hugga ned är relaterat till skörd. Och vi läste här i Uppenbarelseboken att skörden är mogen, ty deras ondska är stor. Med andra ord, syndens mått är fullt. Och då kommer slutet, och då kommer Gud att gripa in. Och det gäller för oss att stå på rätt sida i striden, som ytterst alltså är andlig. Och det förstår vi av bibelordet. Vi uppmanas, som det står i Amos 5 och vers 4. Så säger Herren till Israels hus: sök mig och ni ska leva. Och det gäller oss alla. Alla människor. Sök mig och ni ska leva, säger Herren,
Gud och Guds son Jesus, världens frälsare. Här kommer nu en video som också stämmer in en del på det här som artiklarna här och som berättar en del sammanfattning om det som hänt och händer. Och jag avslutar här och jag önskar er Guds välsignelse och shalom. The Iranian regime is going to fire hundreds of missiles, ballistic missiles, cruise missiles to Israel. And the Iranian regime will get away with it. The Israelis will do nothing. The US will do nothing. I think you would have been right in 2020 to call me crazy for suggesting that that is a viable scenario that might happen in 2024. And yet we're here in 2024 where a string of absolutely miserable foreign policy decisions by this administration led us to this point. And now they have seemed to Homer Simpson themselves into a corner by doing the exact same thing, the exact same mistake, and somehow looking forward to a different outcome, which is, some would say, the definition of insanity. Now, look, this is all facts. Let's talk about it. So, the US policy of appeasing Iran, of giving the bully their lunch money, is coming back to bite the US and its allies in the rear end. That's what happens when you don't punch back at bullies. It's very, very simple. In 2021, the Biden administration decided that it would be a really good idea to allow the Iranian regime to restart its uranium enrichment, basically to kickstart the nuclear program of the Iranian regime. They've done it by basically looking the other way when the Iranians basically just did it. And the response was to negotiate with the Iranians, allowing them to continue and removing the Houthi rebels from the terrorist list. Yes. So Iran defies all previous agreements. They restart the nuclear program. The US negotiates instead of slapping them like they should have. And the end of the negotiation is, well, they get to continue to do it and we'll remove the Houthis from the terrorist list. Now, since then, I think it's undeniable that the Iranian nuclear program has only accelerated and the US response has become lackluster and is becoming more lackluster as time goes by. Now, from 2022 to 2024, we have seen an increase of about 80% in the amount of oil the US has allowed the Iranians to export. We fast forward to what happened on October 7th, which is horrendous. The US response was to basically not blame Iran. And instead of doing anything about it, allowing the Iranian missile embargo to just expire. So October 7th happens. Iran was clearly behind it in some capacity. The US response is lift the missile embargo. Now, if you think that you're living in the opposite world, you should be, because this makes no sense to me either. Now, Hezbollah starts firing rockets and missiles and killing civilians in the north of Israel. The US response is, hey, Israel, don't start a war with Hezbollah. Be a good chap and just don't mess things up so we don't have high oil prices. You know, just take it. And now the US is negotiating with Hezbollah to stop this. And I think you can guess what kind of negotiations we're talking here and what kind of a sweet deal the US is going to get from these negotiations. Because when you negotiate from a place of weakness, you get screwed, for the lack of, or for my lack of desire to use the actual word I was about to say here. On top of it, we have the Houthi rebels literally blockading the Suez Canal, the Red Sea. No consequence whatsoever. Nothing at all. On top of it, what about the US servicemen that were killed in terrorist attacks on US bases? No real response from the US. Instead, every 4 months, the US administration is now releasing $10 billion to Iran of Iraqi locked money.
So the logic of this would only lead Iran to understand that the US only folds. They never retaliate. They never respond. And they will never do anything about it. So that leads Iran to become more emboldened, to become much more aggressive, and to lose all fear. The US deterrence in the Middle East and the US deterrence vis-a-vis Iran has never been weaker than it is right now. And the most incredible part of this whole story is somehow this is all still salvageable because the Israelis are about to take away one of the proxies of Iran, wipe it out. Of course, talking about Hamas. Now, Iran is really good at waging war, not just on missiles and ballistic missiles and drones. They're really good at PR. They're really good at paying journalists. They're really good at stirring shit up. And they have a lot of help from anti-American organization. Let's put it this way. So Iran has made it very unpopular for the Israelis to destroy Hamas by spreading some lies about civilian casualties, about war crimes and all this crap. And now the US is heading into an election year in which it has to make some political decisions. And that political decision is to throw the Israelis under the bus and stop the Israelis literally 10 yards before they're in the end zone, before they kill Hamas, to stop them from going to Rafah. Literally stopping weapon shipments to the Israelis. Now, ask yourself this question, and I'm just asking a question. What kind of a message does this send to Iran? If US stops Israel from finishing the job in Rafah, what kind of message are we getting here? So, forget the fact that Iran gets to keep the Hamas, whatever it's called now, the Hamas extension, the Hamas 2.0, the proxy that did Hamas that was supposed to be destroyed by the Israelis will be saved by the US. So if Iran was emboldened before, if Iran was aggressive before, if it was fearless before, saving Hamas from the Israelis by the US for the sake of winning an election, short-term, quiet, low energy prices for inflation, that leads to horrific, horrendous results in the Middle East for the United States. And any hope of building a coalition in the Middle East between the Saudis, the Israelis, and all the moderates in the Middle East to allow this part of the world to somehow maintain a sane way of life and to allow some sort of a control and influence by the US is all going down the drain because this administration is literally making every possible mistake in the book to destroy the US foreign policy.